Fiberinstallationen inleds efter att grävarbetet och andra nätbyggnadsarbeten på området är slutförda. En lokal montör kontaktar dig för att boka en lämplig tid för heminstallationen. Montören drar in fiberkabeln i ditt hus den mest praktiska vägen, exempelvis genom ett litet hål borrat i väggen, via ett befintligt rör, trossbotten eller vinden. Denna jordkabel ansluts direkt till fiberomvandlaren som ägs och underhålls av oss. Med montören kommer du överens om placeringen av fiberomvandlaren samt eventuell övrig hemutrustning som vi levererar. Både fiberomvandlaren och hemutrustningen kräver ström. I standardinstallationen ingår alla nödvändiga åtgärder för att få anslutningen i bruk på ett kostnadseffektivt sätt. I nybyggen placeras fiberomvandlaren vanligtvis i det tekniska utrymmet. Om huset saknar ett sådant utrymme kan det installeras i exempelvis vardagsrummet i närheten av TV:n. Om du har beställt kabel-tv-tjänsten installeras en fiberomvandlare med antennuttag. Montören utför slutkontrollen för att säkerställa att anslutningen fungerar korrekt innan den tas i bruk. Mer anvisningar hittar du på vår hemsida